en snabb grej för dem, jag tänker, det är ju, nu är det ju naturligtvis så att det är många pirater här som har koll på allting. Men om det är så att man inte har det, vad är det här principprogrammet och hur kom det till? Och det är ju flera, förutom det här som har jobbat i arbetsgrupper om jag kan förstå det rätt. Kan ni bara ge en bakgrund på det? Piratpartiet har ju alltid haft ett principprogram. Jag kan ju börja med att principprogrammet är ju partiets mest grundläggande politiska dokument. Det är liksom där våra grundprinciper är definierade. Så det är liksom det viktigaste dokumentet för att definiera partiets politik. Sen så går vi inte kanske in så mycket i sakpolitik i det. Även om det kommer upp lite grann såklart, exempel. Men det är just liksom grunden för vår politik, eller vår ideologi skulle man kunna säga. Och det har reviderats några gånger genom historien. Det här, om det här förslaget nu röstas igenom, om vi får en förändring, så är det, blir det 5.0 tror jag. Principprogram 5.0. Så det är femte gången i partiets 15-åriga historia som det uppdaterades. Men sist vi hade en större uppdatering var väl 4 år sedan, 5 år sedan? Eller? Ja, det är femte gången vi har en större uppdatering. Och sist var 2012. Ja, så det är 8 år sedan. Ja. Yes. Så det var små ändringar sedan dess, men ingen så här stor. Och när är det här ska röstas igenom då? När är det the big day? Det är den 2 januari. Vi hade ju det här förslaget uppe för omröstning redan på höstmötet. Men på grund av att vi var lite, ja, vad ska man säga? Vi var inte så många. Det var inte så, ja, det var folk som kom, men vi var väl ett 20-tal deltagare och vi kände att vi ville ha ett större, eller medlemmarna ska jag säga. Det var medlemmarna som beslutade om att skjuta upp beslutet till ett extrainsatt medlemsmöte där vi kan fokusera på det här principprogrammet och med målet att se till att vi har fler medlemmar som är delaktiga i och eventuella ändringar och sen i själva beslutet om det nya principprogrammet. Eftersom att det behöver liksom, vi behöver ha en bred bas av medlemmar som känner till det och är bekanta i det och är också med på tåget liksom, och att det här är Piratpartiet. Så som Katarina nämnde innan så var det 8 år sedan vi gjorde en större revidering sist, och det är ju en lång tid under vilken det hänt mycket i världen och i partiet och så här, saker och ting utvecklas. Så det är sunt att med jämna mellanrum se över sina dokument, och där är ju principprogrammet det viktigaste dokumentet i partiet. Sen så initierade jag den här specifika omskrivningen egentligen för att jag tyckte att det saknades lite i principprogrammet. Det fanns väldigt mycket bra konkreta idéer och en del väldigt lösa resonemang. Men det fanns liksom ingen tydlig struktur. Och för den som läste det för första gången var det kanske inte så lätt att ta med sig sådana här nyckelord som man hänger upp allting på. Man kommer liksom ihåg 3 ord egentligen, men med hjälp av dem så minns man sen resten. Och det var inte så lätt med det gamla principprogrammet. Och så tyckte jag det var lite smalt. Så det är därför jag drog igång den här specifika processen att göra en ganska stor översyn av principprogrammet och inte bara en liten uppdatering. En förhoppning är väl också att det ska bli mer, vad ska man säga, användbart. Att just de där avsaknaderna av struktur och sånt i det tidigare gjorde kanske att det, även om alla medlemmar väl kanske visste att vi hade ett principprogram, så vet jag inte hur mycket de faktiskt använder sig av det. Så det är väl också ett mål att det ska vara användbart för medlemmarna. En grej som jag tycker är ganska, alltså som är ganska påtaglig för mig. Jag minns ju första gången du sa att du ville skriva om principprogrammet, Mattias, som jag hörde. Förra gången vi var i Almedalen, närmare bestämt. Och det som jag märker med det nya principprogrammet kontra det gamla är ju att, jag menar, våran rörelse är ju, alltså den är ju väldigt förankrad i idén om internet och hur liksom informationsflödena beter sig, utnyttjas, omsätts. Och det har ju hänt väldigt mycket där på de senaste 8 åren. Och jag upplever ju det nya programmet som betydligt mer up to date med de problem som vi faktiskt ser i hur
hur internet nu ser ut kontra hur vi skulle önska att det såg ut. Och vad det får för effekter på övriga liksom, ja, på övriga samhällskroppen.